God morgon. Idag är det god morgon på riktigt. Klockan är 10 över 8. 20 över 8. Och jag ska till Emma, som också är min frisör. Och idag ska jag färga håret. Det ska vara lite sjukt mysigt att träffa Emma och sjukt kul att få färga håret. Det är 7 grader ute. Det vill säga det är kallt. Så jag gör mig redo. Halsduk. Vantar. Nu kör vi. Mot Emma. Klockan är 58. Nu ska vara där 2 minuter och jag ser salongen. Jag fick lite panik. Jag visste inte vart jag skulle gå upp. Sist jag gick upp från tunnelbanan när jag var här, så fick jag gå hur långt som helst. Den här gången var jag duktigare. Jag har lärt mig vägen. Så nu får ni se hur håret ser ut innan. Så. Tanken är alltså att det ska bli mindre rött. Vi får se om vi lyckas helt enkelt. Där vi avfärgat mitt hår en gång. Och nu ska vi bleka det. Spännande. Och nu kan ni få se till alla som vill se sidecutten. Cute, right? Gud, det är så rätt så ni vet vad jag känner igen. So far so good. Har du varit med i någon video? Nej. Det här är Emma! Nu blir jag inplastad här. Så här ska det alltså inte vara. Men ni får se sen. Nu hörni, nu är jag färdig! Det tog lite längre tid än vad vi hade tänkt. Men nu är jag klar. Och jag är jättenöjd. Det är betydligt mycket mörkare som ni ser. Och kallare i tonen. Många som har påpekat i mina vloggar att mitt hår ser ganska rött ut. Men nu är det inte det, utan nu är det kallt och mörkt. Och det här är så likt min naturliga hårfärg som jag tror ni har sett mig i någonsin. Om jag ska vara helt ärlig. Undrar om jag ska gå in på 7-Eleven och köpa något att äta. Jag är jättehungrig. Så jag ska gå förbi på 7-Eleven och köpa något och sen så ska jag hem. För idag ska jag laga paj. Men innan det så måste jag gå och hämta ut 2 paket. Bland annat mina nya hyllplan till min IKEA-byrå. Jag kommer nog inte bygga ihop den idag. Men vi får se. Jag ska försöka hinna filma en video idag när jag kommer hem. Och det är väl det. Så vi ses när jag är hemma. Home sweet home. I det här ljuset ser mitt hår nästan svart ut. Oh, men ser ni? Ser ni hur kallt mitt hår är? I love it. Nu känner jag mig verkligen som mig själv igen. Anywho, jag har varit och hämtat ut mina lådor till, eller mina sidor till min IKEA-byrå. Det är bara en som är sönder, men jag visste inte vilken sida det var. Nu är jag så hungrig att jag knappt vet vad jag heter. Så jag tänkte att jag ska sätta igång och göra min grekiska spenatpaj. Den här gången har jag tinat både spenaten och min filodeg. Filodeg låter ganska onajs. Men det är gott. Jag är så jävla trött. Om jag ska vara helt ärlig. Vi spelade in Studio Paradise igår. Och jag la mig vid. För sent helt enkelt. Så det blir nog en ganska lugn dag idag. Om jag känner mig själv rätt. Jag börjar kolla om på vänner, jag vet inte om jag har sagt det, men det har jag börjat göra. Nu. Det är klart på 50 minuter. Fy fan vad länge, jag kommer hungra ihjäl. Vi börjar med att sätta på ugnen. På 175 grader tror jag det stod. 175 grader. Jag är förresten på att skratta ihjäl mig, har ni sett den videon? Missförstånd tror jag den heter. Med att... Är det så mycket cool? Sätt på tvn! Alltså, I just want to be cool, humor är så jävla mycket min humor. Anyway, nu ska jag rensa skörlig spenat noga. Just det, så skulle man steka det i en kastrull eller panna. Jag ska helt enkelt bara laga mat. Dinner is ready. Jag tror verkligen inte ni förstår hur gott det är. Det ser inte mycket ut för världen. Hör ni det ljudet? Det kanske inte ser så gott ut, men det här är bland det godaste jag ätit i hela mitt liv. God morgon.
Idag blir det 2 dagar i en vlogg. 'Cause I suck. Idag är det torsdag den... Är det 10? Nej. Vad är det för datum idag egentligen? 13! Torsdag den 13, klockan är 10. Jag gick upp tidigt idag, gick till posten och skulle hämta ett paket som jag egentligen trodde var något helt annat. Jag trodde att det var en grej till en samarbetsvideo som jag ska göra. Men det var min nya jacka! Så jag tänkte att jag ska prova den. Sen tänkte jag så här, direkt jag kommer hem ska jag filma. Men det är strömavbrott hos mig. I'm not lying. Så jag kan inte filma, för jag behöver mina studielampor. Och jag bara, okej, men jag sätter mig och redigerar. 'Cause that I can do. 3% på datorn. Are you fucking with me? Jag måste tvätta, jag måste filma. I have so much to do today. Men let's make the best of it. Vi provar min nya jacka. Jag är medveten om att jag väldigt ofta har på mig träningskläder när jag är hemma, men det är det skönaste som finns. Folk har frågat mig var den här sportbehån är ifrån. Jag har kanske 3 exakt likadana, 'cause I love it, från H&M. Och mina träningsleggings är från Nike. Kan länka dem i min beskrivning, de är sköna. Men träningsleggings är det bästa jag vet på mig. Jag såg Kelas video när hon rensade ut sin garderob och hon visade alla sina träningsleggings från I Can I Will. Are you kidding me? Jag vill också bli sponsrad av I Can I Will. Jag vill också ha sådär många dope ass tights. Men nu ska vi testa min jacka, vi har beställt en kappa. Den känns mysig. Problemet med kappor för mig är oftast att jag ser så förbannat kort ut. Jag tänkte just att jag ska tända lampa, men no. Men det här var ju inte fint. Varför kan jag inte ha kappor? Alltså den är jättefin och den är så jävla mjuk. Alltså den är sjukt mjuk. Men jag passar bara inte i kappor. Let's face it. It's time to do my makeup, y'all. Jag ska iväg på ett event om en stund. Och så måste jag också display och skriva på ett kontrakt. Och sen ska jag hem igen. Idag blir det inget långhäng. Jag måste verkligen hem och fixa inför helgen. Jag har jättemycket att göra innan lördag. Let's go. You wanna know how I got so thought, losing my control. Now you wanna know why I got so cold, I've been feeling old. You wanna know how I got so thought, losing my control. Nu är jag hos Vass och kollar på lite höst- och vinternyheter. Och can we talk? Ska vi prata om balletten från Too Faced och den från Kat Von D som jag precis visade er? Jag har sett den här paletten från Kat Von D på Instagram och själv dött för den är så jävla fin. Den lanseras i Sverige om 2 veckor på Sephora. I want it now. Jag är besatt av den. Det här är en liten julbox från Too Faced med 3 paletter i en som man kan ge bort till någon i julklapp. Det kan vi ju säga. Så ser en ut. Så alla 3 kommer alltså i den lilla gulliga huset. Så man köper alla perfekt julklapp. Nu kommer alltså i en sån här liten box. Och så kan man ge den till någon med 3 paletter igen. Nu ska jag sluta ta upp hela spacet på Too Faced. Men jättefina nyheter. Nu ska jag lalla vidare till spray och skriva på mitt kontrakt. Så jag får med mig det hem. Nu är klockan 4:05. Och jag har varit hos Vass. Som vanligt blev jag bortskämd till tänderna när jag är där. Klockan är nu 6 och jag är hemma. Varit hem till ditt paket. Och nu tänkte jag att jag skulle kolla vad jag fick med mig från Vass. Men det inslaget blev så jävla långt i vloggen sist. Så jag tänkte att jag öppnar allting, lägger upp det på min matta. Som folk för övrigt har undrat. Oj. Hello happy socks. Det var helt många som undrat var den här mattan är ifrån. Och den är från Jotex. Men när jag köpte den så var den på så här superrea. Jag tror att den var på 60%. Nej okej, kanske inte 60%.
40%? Jag vet inte. Jag har faktiskt kollat på hemsidan. För jag skulle länka den till en tjej. Men jag hittar den inte, så jag antar att den är slutsåld. Sorry. Här har ni det jag fick med mig. Bland annat två teer som jag är sjukt taggade på att testa. Ett som är ett grönt te och ett som är ett immune support. Såg att det här märket också hade ett bedtime tea som jag är sjukt taggad på att testa. Stort tack till Vass för idag och för alla de här fina produkterna. Ska bli skitkul att testa. Och där ligger också grejen jag fick från Nelly. Och de kanske ni kommer få se i en video framöver. Så håll utkik. Nu ska jag äta middag för jag är sjukt hungrig. Och sen ska jag filma video. Klockan är, så är det, när det är 6. Kvart över 6 till och med. What's up, ja. Klockan är 23:53. Jag pratade med Jakob i 3 timmar i telefon. Mer, kanske jag ringde med 8, 9, 10, 11. Ah, mer. Vi har pratat jävligt länge i alla fall. Och nu tänkte jag att jag ska testa en ny grej som jag fick idag. Och det är en skin roller. Jag har aldrig testat en skin roller in my life before. But I'm excited to try it. I think it could be fun. Eller ja, det är små nålar man känner i facet. Jag vet inte hur kul det är. Men ja, det är ju såna grejer som man måste använda i några veckor för att man ska se skillnad. But I wanna read about it. Jag fick testa idag på armen och det gjorde inte så ont. Det här är ett serum. Jag har velat testa en sån här jättelänge, men I've been scared. So I don't wanna fuck my face up. Den ska funka bra mot akne-R, men man ska inte använda den om man har problem med väldigt mycket akne. Aktiv akne, kan man säga så? Jag vet inte riktigt vad de rätta termerna är, men jag tror ni förstår vad jag menar. 10 år senare. Och hörni, we need to talk about this. Drake kommer till Sverige. Drake! Jag är så jävla taggad. Jag vill egentligen stå Golden Circle. Det hade varit poppen. Alltså, jag är the biggest Drake-fan. Nej, okej, det kanske blir större Drake-fans. Men jag är verkligen ett riktigt ordentligt fan av Drake. If you know what I mean. Jag älskar hans musik. Så att jag har väntat på dagen när han kommer till Sverige. And it's happening. Oh, this is a flashy ass packaging, man. Look at that. The little torture machine. Ser ni att det är små, små nålar som man bara ska rulla över ansiktet? Ja, jag är jättetaggad på att testa den här i alla fall. Tänk om jag testar det nu och så blir jag helt, får jag en allergisk reaktion eller min hud. Vad fan? Det här halsbandet har jag inte använt på svinlänge och det har blivit helt rostigt. Jag bara såg det nu när det hängde där. Måste tvätta det här. Hur tvättar man silver? What? This is so weird. Det ser ut som att det är rose gold. That is so weird. Ja, sidetrack. Undrar om det här är en sån produkt som huden kan bara, no bitch, don't do it. Om jag inte ska göra det bara för att jag ska åka ut och resa, det kanske är dumt. I don't wanna fuck my skin up before I go travel. I train min hud. Nej. Sånt här ska man inte hålla på med och experimentera med nya grejer när man ska åka iväg någonstans och vill att ens hud ska vara good looking. Så vi gör inte det. Vi kanske bara lägger en vanlig mask. Why? Varför ska jag hålla på att göra masken när jag egentligen ska gå och lägga mig i dir för att jag ska sova länge för att jag ska gå upp och vara produktiv imorgon? Men ja, imorgon måste jag gå upp senast 7. Okej, no mask today. Anyway, party peeps, that's it for this vlog. I really hope you guys liked it. Until I make another video, you guys take... Gud, I'm so creepy, man. Jag kommer avsluta min vloggmånad här. Nu tar vi det här. Jag avslutar vloggmånaden här. It's over, finito, it's done. Men imorgon, nej inte imorgon, på lördag så åker jag som sagt och reser. I'm a vlog. Men de vloggarna kommer jag inte redigera när jag är där, utan jag kommer redigera dem när jag kommer hem, tror jag. Vi får se om jag får feeling när jag är där. Och hur bra mitt wifi är. Men jag kommer inte... Första vloggen kommer ju inte komma upp då på söndag i alla fall. Den kanske, om ni har tur så kommer den upp på måndag. Vi får se. You'll see. Snapchat squad always knows first. Ni vet redan att you'll be the first to know. Så join my Snapchat fam och check my Instagram. Holla at your girl. Why am I so weird? Okay, that's it. I love you guys. Vloggmånaden är finito. Men det kommer vloggar. It will be vlogs. That's coming up for you. And I do love to vlog, so it's so exciting. That's it with...
cray cray. That's it for this video. I hope you guys liked it. Then until I make another video, you guys take care. Mwah! Peace the F out. I love you. You're so weird, girlfriend. You're so weird.